Tjena, Nico här och det här är mitt tredje klipp och det är Free For All på Block. Den här gången spelar jag med M21, USP45, C4, Jag och Steady Aim. Och jag kommer bara köra No Scope för att det här är till mitt awesome No Scope Madness motherfucking sniping montage som kommer 2013. Ja, som ni ser så springer jag runt ganska livligt här och försöker no-scopa. Men går inte bra när jag ser några springa bort i horisonten och jag tänker att ja, den här killen måste jag på något sätt genskjuta och springer nästan på en claymore. Fast det var en sniper och där satt han och jag såg han knappt. Ja, så att den här banan är ju full av sådana här så kallade wookies. Här försöker jag träffa en kille, träffar ett skott men han springer in och gömmer sig i sin 1500 kronors kallhyrelägenhet någonstans i Ryssland. Jag följer efter honom med min awesome sniper M21 för att det är inte sport att spela med andra sniperna för mycket bra. Och jag vill visa hur bra jag är med hjälp av en liten kastade sniper och han tar mig då. Han har tydligen gjort någon ny inredning som var brinnande tunnor i sin lägenhet. Ja, jag fortsätter leta upp honom för att nu är det dags att nu måste jag få min första kill. Ja, jag letar vid en brinnande tunnan. Jag går upp och jag smyger och där ser jag honom och där fick jag min första kill. Jag kan ju påpeka också att jag träffade en person på den här matchen som heter Hannah Montana som jag tyckte var väldigt oroväckande. Jag hoppas att det inte var Hannah Montana i verkligheten. För det, fast det hade varit ganska awesome då om hon hade spelat på The Mac. Ja, här följer jag efter en kille och jag faktiskt var Hannah Montana och jag dödade faktiskt Hannah Montana och en anka här. Sen så dör jag ju så att min pride får inte hålla så särskilt länge och kan springa rakt in i en kille och som ni ser så får jag in en riktigt snygga no-scope delar klipp då till mitt riktigt awesome montage som kommer någon gång i framtiden. Och här så blev jag dödad av Hannah Montana faktiskt och jag trodde hon var en snäll tjej men tydligen inte så att benet kan ju dra så att jag är ju på hem där efter henne då. Hon hade ju som tur var ingen wookie direkt så att det borde vara lättare att se än de andra och springer på Nalle som jag på något sätt ville döda och sen så gick jag tydligen vilse i ett litet rum. Jag fortsätter uppåt här för trapporna och ska leta lite om jag hittar någon. Det är rätt dött här just nu, den här delen av spelet. Det här är ett väldigt kort klipp och hade jag inte lärt om och skjutit på Nalle innan så hade jag dödat honom också. Det är ett av de kortare klippen jag kommer lägga ut här. Så att, så länge ni subscribar så kommer det komma mer och tycker att det här är bra skit. Jag tycker definitivt inte det här är bra skit, jag skulle aldrig göra på det här. Det här är väl typ slutfasen av klippet och som du såg så dödade Hannah Montana mig och för all kraft jag äger och har just nu så vill jag bara döda Hannah Montana. Ni hörde rätt, döda Hannah Montana, döda Hannah Montana och där vinner. Som tur var inte Hannah Montana med men hon fick ju ungefär samma stats som mig vilket var 4-4 och jag fick 4-7 vilket är awesome. Bra ping hade jag också. Ja, jag tänker faktiskt låta er se mitt dashboard här hur det ser ut. Så att det här är slutet nu, så jag kan ju säga Nico out.